Här är Sagans Eko 5 i 12. Vi kommer idag att ägna hela ekot åt de spännande händelser som tidigare i veckan inträffade när Förenta djurriket hade sitt veckomöte. Över till vår utsände Musk och Torben i efterskrapan. Jag befinner mig just nu i stora rådsalen här i FD-huset. Delegaterna har redan börjat samlas. Jag ser hur rådsalens vaktmästare, den populära Bernard, visar folket, förlåt, mässen till sina platser. Den engelska ambassadören Mousebatten har just anlänt och där ser jag nu den ryske. God dag, herr ambassadör. Dobro utro. Och hur mår ni, madame? Danke gut, Bernhard. Salen fylls nu snabbt och nu ser jag ordföranden och eftersekreteraren Tand inta sin plats. Han tittar ut över de församlade mässen och nu tar han sin ordförandeklubba. Tystnad, tystnad. Det här mötet inom internationella räddningskåren Hjälpa förklaras härmed öppnat. Delegater, ni har kallats hit från jordens alla hörn därför att vi har anledning att misstänka att någon är i nöd. Som ni väl känner till så har vår kår aldrig svikit ett nödrop. Jag har man här. Hel, hel. Vi ska nu hylla minnet av den älskade grundaren av vår kår, Euripides mus. Delegater, handen på hjärtat. H-I-L-P-A är den kår vi måste ha. Hjälp i nöd vi håller i vår gärning varje dag. Det är nöd har vi svårt, måste vi hjälpas om. Det är allt svårt, det är allt grått, du har ej slutet nått. Vi kämpa ska. H-I-L-P-A är den kår vi måste ha. Hjälp i nöd, liv och död är plikten varje dag. Det här är verkligen en vacker syn. Hand i hand och med de långa svansarna rakt upp i vädret har de många olika ländernas möss än en gång förenats i sin egen sång. Men vad nu? Något händer där borta i andra änden av salen. Det är Bernard som kommer insläpandes på en stor flaska. Jag måste ställa mig upp för att se bättre. Jo, en flaska är det. Det ser nästan ut som om den legat i sjön. Bernard ställer ner flaskan hos ett hand och kryper in i den slämmiga flaskan. Delegaterna verkar allt mer upprörda. Alla försöker se vad som händer där framme. Och nu kommer Bernard ut ur flaskan igen. Med sig har han ett papper. Det ser faktiskt ut som ett brev. Och nu får herr Tand pappret. Till barnhemmet, morgonstund, New York. Det är svårt att tyda. Nej, jag kan inte tyda det. Tand räcker över pappret till den vackra Bianca. Jag är i en förfärlig fara. Åh, oh, men det är alldeles utsuddat. Skynda. Hjälp. Penny. Penny? Barnhemmet morgonstund? Äsch, det var verkligen inte mycket att utgå ifrån, va? Åh. En sån stackars liten. Åh, herr ordförande, snälla. Skulle jag kunna få det här uppdraget? Ni, fröken Bianca. Min kära dam, fallet är högst unikt. Jag menar, det är inte som förr. Då männen bestämde allt. Hur som helst. Jag antar att det måste alltid vara en första gång. Herr ordförande. Jag tycker inte att fröken Bianca bör göra. Det kan vara farligt. Jag menar att vad som helst kan hända. Ja, ni förstår min kära dam. Att precis innan vi blev avbrutna skulle jag just föreslå att ni skulle ta en medagent mer. Mina herrar, vem anmäler sig? Ja, mina herrar, det är verkligen
ett mycket svårt val för mig. Jag väljer, herr Bernard, att bli min medagent. Ja, och det var verkligen väldigt... Men ni förstår, jag är bara en vanlig bordvakt. Eva, nu då? Vi blir fantastiska tillsammans. Kom nu! Det här ser ut att bli en märklig historia. Tydligen har en liten flicka som heter Penny blivit bortrövad från ett barnhem. Och nu tror de här småmössen att de ska kunna hjälpa henne. Bernard och Bianca har redan lämnat rådsalen för att ge sig iväg på sitt farliga uppdrag. Och som den stjärnreporter jag är det bäst att jag skyndar efter. Jag befinner mig nu i en av de här ruggiga förorterna. Bernard och Bianca går några steg före. Vi har åkt tunnelbanan ut och i ett trängt ögonblick lyckades jag smuggla ner en radiosändare i Bernards ficka. Nu stannar de till utanför zoologiska parken. Jag ska slå på min radio och se om jag kan höra vad de säger. Barnhemmet morgonstunden. Här är det. 3 kvarter hit. Och 4 kvarter dit. Kan vi inte ta genvägen genom zoo? Jag är fruken Bianca. Jag vet inte. Det är, ni vet, kanske är farligt. Asch, kom nu. Minns ni inte vårt valspråk? Genom storm och regn och mörker tätt. Så gör vi det. Vi finner rätt. Ja. Plikten kallar. Det verkar onekligen farligt att smyga omkring så här i mörkret inne i djurparken. Vänta på mig! Det var nära ögat att både Bernard och Bianca sprungit omkull mig. Hur skulle det vara om vi prövade 3 kvarter hit och 4 kvarter dit? Vad gjorde du när han blev så arg? Ingenting. Han är bara ett gammalt grinigt lejon. Ja, men man får tänka på att du väckte honom mitt i natten. Då skulle väl du också vara grinig, va? Jag väckte inte honom mitt i natten. Jag passerade bara förbi och så kom han där. Det här var ett jobbigt uppdrag. Nu har jag skuggat de båda mössen nästan hela natten. Och äntligen har de hittat sitt mål. En stor skylt bekräftar att detta är barndaghemmet morgonstund. Bernard och Bianca klättrade just in genom ett fönster. Möss? Katt! Nej, hör på ni där. Om folk får reda på att möss har flyttat in här så får jag sparken. Blir det utan jobb? Oj, oj, oj då. Var inte orolig, herr katt. Vi blir inte här länge. Jag har blivit alldeles för gammal för att jaga möss. Förlåt, kan ni tala om för oss vad som hände en flicka som heter Penny? Klart jag kan. Ni kommer inte att hitta henne här kring. Lilla stackaren sprang sin väg. När var sista gången ni såg henne? Var allt som vanligt. Försök att komma ihåg. Låt mig se nu. Sista gången jag såg henne satt hon där borta på sin säng alldeles ensam. Hon verkar minsann pigg och glad, men strax efter hörde jag att hon hade försvunnit. Men letar inte polisen efter henne? Nej, de gav upp för länge sedan. Åh, det är förfärligt, stackars liten. Jag kan bara inte tro att Penny skulle rymma. Herr Rufus, försök tänka efter, det måste vara något annat. Ja, när man nu tänker efter så var det... Nej, det är ingenting. Penny vill inte åka med henne. Åka med vad? Med vem? Ja, en dam försökte få Penny åka med i bilen. Men sådana konstiga människor går ju inte Penny på. Konstiga människor? Vem? Ja, hon och hennes partner har ett skäskigt pantkontor en bit bort. Fröken Bianca, vi måste dit och undersöka saken. Gör som ni vill. Men ni slösar bort tiden om ni går dit. Hon kan vara i fara. Vi måste hitta henne och hjälpa henne. Ja, 2 små möss. Vad kan ni göra?
Så har vi, eller så har Bernard och Bianca letat sig fram till pantkontoret som är det sista spåret efter Penny. Jag måste säga att det är två modiga möss som nu lyckats ta sig in i själva affären. Bernard. En barnbok. Det är Pennys. Då måste hon ju vara här. Vad är det som är så roligt? Din svans. Kom, låt mig få hjälpa dig. Vem kan ringa så här dags? Madame Rusas pantlånarbutik. Ah, Snoops! Säg det inte, Snoops. Låt mig gissa. Du har hittat den. Du har hittat diamanten. Ge dig tid. Du klantskalle. Du har varit där nere i 3 månader. Flaskor? Vilka flaskor? Du såg Penny skicka brev i flaskor? Din klumpiga nolla! Kan du inte ta hand om den där lilla flickan? Tyst! Jag tar nästa plan ner till Djävulsbukten! Det här är förfärligt. Vi måste åka med. Ja visst, fort ner väskan. Det här har varit en jäktig eftermiddag. Sedan Bernard och Bianca fått klart för sig att Penny är fången någonstans nere i Djävulsbukten har de beställt en flygbiljett. Planet ska snart starta, men ännu kan jag inte se de båda detektiverna. Nå, där är de visst nu i alla fall. Avfärd klockan 6:45. Åh nej, vi har missat planet. Fröken Bianca, om inte ni... Bekymra dig inte. Du vet ju att flyget alltid är försenat. Albatross flight 13 till tornet. Albatross 13. Ja, vad var det jag sa? Vi har tur, herr Bernard. Tur? Flight 13? Kanske vi borde ta tåget. Jaså, de ska flyga med Albatross. Då är det bäst att jag bokar in mig på ett annat plan. Albatross flyger man inte med frivilligt. Jag återkommer från Djävulsbukten. Titta, titta, där är han. Flyger han inte helt fantastiskt? Och du ville ta tåget, din fegis, du? Fegis? Ja, det är bara det att jag liksom gillar tåg. Maten fin, man får rock för då så... Bromsa! Är ni skadad? Nej, det här var en av mina bättre landningar. Åh, fint. Kom nu, vi tar tåget. Bäst att vara säker. Tåg? Säker? Hör nu kompis, jag är pigg som en mört. Ni ser helt fantastisk ut, kapten. Sassa, kalla mig Orville, lilla damen. Ja. Det är oerhört viktigt att vi kommer till Djävulsbukten. Jaså, pysen. Alldeles lugn nu. Flight 13 kommer upp i de stora blå vidderna om 5 minuter. Det här är kapten som talar. Välkomna ombord, folk. Spänn fast säkerhetsbältena. Ingen rökning. Koppla av bara och låt mig sköta spakarna. Fröken Bianca, ni är väl ordentligt fastspänd? Men Bernard, tänk på mina kläder. Hörru kompis, läs upp checklistan för mig. Ja, glasögon ner. Check! Och vingflaps ner. Check! Stjärtfjädrarna. Dubbelcheck! Om du inte lyckas första gången, försök om och om igen. Och nu flyger vi! Åh, vad jag önskar, vi tagit tåget. Mm.
ska starta. Vi körde mot rött där. Åh, det gör jag hela tiden, älskling. Nå, kom nu. Sluta oroa dig. Där solen skiner finns det inga dystra miner. Kom nu med, sjung en sång. När idag blir till imorgon så blir sorgerna till glädje. Sjung en sång än en gång. Följ då med mig ut i världen, följ med på lyckofärden. En sån dag, du och jag. Lyckan att alltid ha varandra, någon mer kär än alla andra, dagen lång. Månen då målar vi med allsjöns regnbågsfärg. Fria som glada barn vi flyga hela dagen, hela dagen, oh, idag. Om sorgen kastar skuggor och solen gömmer sig för oss ett tag, en annan dag. Kanske då solen dystra miner, så kom nu med. Ah, hör på det här. Det står här att Djävulsbukten är inte kartlagd och att den är farofylld. Mm, intressant. Och att varje tur godnatt, Bernhard. Måste planeras med tillförsikt. Godnatt, Bianca. Jag vill alltid ha dig med. Här är Muskot Torben igen. Jag befinner mig ute vid Albatross landningsbana här vid Djävulsbukten. Långt, långt borta ser jag en liten, liten prick som kan vara den Albatross som ska föra Bernhard och Bianca hit. Och nu är det bäst att hålla tummarna för en säker landning. Vi ska strax landa vid Djävulsbukten. Besättningen tackar er för att ni flugit med Albatross. Hey! Vad nu då? Milda Matilda, mitt roder brinner upp. Hoppa, hoppa nu! Hjälp! Bernhard! Mayday, mayday! Det är verkligen eld i stjärten på Orville den här gången. Kan undra om Albatross Air Stolthet haft sådan fart någon gång tidigare. De närmar sig jorden med en hastighet av, nog tippar jag att det är flera meters fall i sekunden. Nu närmar de sig trädtopparna. Ska de klara det här? Jag ser hur trädtopparna susar av förvåning. Där klarar de just en kokospalm, två kokospalmer och där. Nej, den tredje kokospalmen stod precis där Albatross-kärran hade bestämt sig för att landa. Vad sa jag? Flyg aldrig med Albatross. Fast det var ju tur att de nödlandade precis här bland träskmössen. Då behöver jag inte hjälpa dem och på så vis avslöja att jag följt efter dem hit. Jag misstänker nämligen att de vill vara ensamma om att rädda Penny. Fast just nu undrar jag om de inte är ganska rädda själva.
Men så vitt jag kan se här från min lian har de klarat sig oskadda. Och nu kommer det fram ytterligare ett par figurer som gömt sig bakom palmen. Den ena av dem bär på ett stort krus. Oj, så synd! Kom, Rari, ska jag hjälpa dig? Hej, kusin! Du ser ut som du skulle behöva droppa det här. Det är bra för allt möjligt. Då så, var kommer ni två ifrån förresten? Vi är från New York. När jag gick i skolan lärde jag mig att det skulle vara rena djungeln här. Men bortsett från Tarsan verkar det som om det här var mötesplatsen för all världens... Jaha, där kommer en till. Nej, dra mig sakta i en långbänk. Är det inte självaste... Bernard, det är den där förskräckliga Medusa. Medusa? Du minns tanten som tydligen rövat bort Penny. Jag skulle vilja ge henne en smäll i min brödkave. Vi träskfolk skulle vilja köra ut henne helt och hållet från våran bukt. Vänta, vänta. Det är någon som kommer hit åt. Ja, nu är det snart lika mycket folk här som på tunnelbanan i rusningstid. Det är den där stackars lilla ungen. Hon har försökt rymma igen. Det är Penny. Åh, så förskräckligt. Skynda, vi måste försöka se vart de för henne. Här är Musk och Torben med en rykande färsk rapport från Djävulsbukten. Bernard och Bianca har just hittat den lilla flickan Penny. Detta måste vara årets bragd. Det är bara en sak. Två bastanta gorillor bär just nu bort henne till en båt. Där Medusa sitter vid rodret. Och Bernard och Bianca står kvar på stranden. Ni behöver en båt. Everut har den snabbaste båten i de här trakterna. Everut, vakna nu. Starta motorpojk. Sänd tillbaka honom så fort ni behöver hjälp. Jag ska samla ihop grannarna. De båda agenterna hoppar ner i båten. Och det är ett mycket märkligt ekipage. Den här Evin Rude som är båtens styrman, kapten och motor är en helt vanlig trollslända. Och när Evin Rude nu drar igång vingarna får båten en sån fart att den nästan lyfter. Nu kan jag faktiskt inte se dem längre. Kan de verkligen ha kört så fort? Fortare! Evin Rude, fortare! Den här dimman är förskräcklig. Man kan inte se någonting. Sätta ner Evin Rude. De måste vara här någonstans. Åh, så hemskt. Jag tappat dem. Kom igen, Evin Rude. Satsa allt vad du har. Stackars Evin Rude. Din karburator är helt utpumpad. In i dimman. Hjälp mig nu att hålla tummarna för att både Bernard, Bianca och Evin Rude ska klara sig. Själv har jag kommit över en kanot och orädd som... Nästan inte rädd alls som... Lite skakig är jag på väg ut till den ö där Medusa enligt träskmössen gömmer sig. Hoppsan, var jag redan framme? In nu, pojkar. Kom nu. Så du försökte rymma, men det gick inget vidare, va? Släpp ner mig, Brutus. Din läskiga gamla drake. Du ska inte vara fräck, du. Pojkar, ta upp den här elaka ungen till sitt rum. Jag kan gå alldeles själv. Tack, du. Det verkar vara en ganska kuslig ö det här. Ett högt berg och så det här gamla båthuset där de gömmer Penny. Jag undrar vad de tänker göra med den lilla flickan. Någon lösensumma kan de ju knappast få från ett barnhem. Men nu hör jag att Evin Rude och hans passagerare närmar sig. Håll dig i närheten, Evin Rude. Vi signalerar om vi behöver dig. Nu kan det nog börja hända saker igen. Det är lika bra att jag slår på bandspelaren ett tag. Det här är Musk och Torben med en rykande färsk rapport från händelsernas centrum. Bernard och Bianca har just anlänt till Medusas ö där Penny hålls fången. Just nu smyger sig de båda utsända fram mot ett av fönstren och jag smyger efter för att se om jag kan snappa upp någonting.
Varför lät du henne rymma? Vad är ditt alibi den här gången, dummer? Dummer? Jag beskyll inte på mig, Medusa. De där läderhuvade ödlorna du har, de skulle ju vakta ön. De lät henne sticka. Jag vet, hon är den enda som är tillräckligt liten för att klättra ner i det svarta hålet. Ja, men varför kan hon inte hitta min stora diamant? Jag vill ha den diamanten. Jag måste ha djävulsögat. Du lät inte flickan vara ner i grottan länge nog. Men vattnet steg när tidvattnet kom in och allt hon gjorde var att tjafsa om att hennes teddybjörn blev blöt. Och nästa lågvatten så ska jag släppa ner henne där alldeles själv och hålla henne där tills hon hittar den. Det är så enkelt som så. Det är så enkelt. Nåja, det är du som är chef. Chefen. Ja. Kom nu med små gullgrisar. Hjälp! Stopp! Sluta! Spring! Vad ska jag göra? De där gosingarna Medusa lockar på dem. Nej, vänta! Bernard! Bianca, kryp inte in! Hon har två stora feta... För sent. De hoppade in. Vi måste få Penny härifrån ikväll. Bianca! De känner din parfym. Stackars småmäss, de hade inte en aning om att Medusas två gosingar var två stora, feta, gröna, slämmiga, rödögda och troligen utsvultna krokodiler. Just nu jagar de båda krokodilerna, de båda räddarna från hörn till hörn. De stora käftarna klappar som snatterpinnar. Jaså, det är mina knän som skakar. Åh nej, Bianca! Ni översittare där. Och nu kommer Medusa tillbaka in i rummet. Här var Muskot Torben direkt från olycksplatsen. Brutus! Nero! Sluta det infernaliska bråket! Och det är nu! Snoops! Snoops! Snoops en mus! Ta den! Oh, Snoops! Ta den! Där är en till! Jag tror knappt mina ögon, om jag nu bara vågar titta. Där står Medusa uppflugen på en stol och bara skriker av rädsla för de små mössen. De båda krokodilerna stannar upp och stirrar förvånade på henne. Och nu tar Bernard Bianca i handen och passar på att smita ut genom den halvöppna dörren. Vilket äventyr och vilken tur de har. Krokodilerna har alldeles glömt bort de båda mössen och istället siktat in sig på hjälp! Är du oskad, min vän? Men hon försökte skjuta oss, den där hemska kvinnan. Om jag bara vore en 2 meters mus, då skulle hon få se. Det känner ingenting till, Bianca. Kanske Rufuskatten hade rätt. Vad kan 2 små möss göra? Men Bernard, räddningskåren räknar med oss. Vi kan inte ge upp nu. Den där lilla flickan. Vi måste rädda henne. Hallå, här är jag igen. Förlåt avbrottet, men jag var tvungen att dra mig tillbaka en stund. Men nu tror jag inte att de där bästarna ska hitta mig igen. Jag har nämligen gömt mig inne i huset under Pennys säng. Penny, älskling. Att Medusa vill tala med dig. Du vet vad som skulle göra din tant Medusa mycket lycklig. Ja, du ville att jag skulle hitta diamanten. Just det, min älskling. Men jag försökte det bästa jag kunde. Säkert.
Det är klart att du gjorde, men vi måste göra ändå mer, inte sant? Då tar Trans med mig tillbaka till barnhemmet, som du lovar. Penny, trivs du inte här? En stor, härlig båt, alldeles för dig själv. Om inte jag får komma tillbaka till barnhemmet så blir jag aldrig adopterad. Adopterad? Varför tror du att någon skulle vilja ha en så tråkig liten flicka som du? Håll ut, lilla vän. Trots att du haft det svårt och så trist, allt blir nog bra för dig då till sist. Någon väntar på dig. Håll ut, lilla vän. Du ska få le åt den sorg du har haft. Du får din del av kärlekens kraft. Någon väntar på dig. Om du har en liten bön i beredskap, ska du se allt lysa klart. Då blir det skratt och lyckorop, och din lilla värld ljusnar snart. Mer mod, lilla vän. Du får trygghet och tilltro av mig. Du ska försöka tro, lilla vän. Någon väntar på just dig. Godnatt, Teddy. Så gott. Vi glömde nästan läsa kvällsbön. Snälla välsigna Rufus, Teddy och alla ungarna på barnhemmet. Jennifer, Bobby, Mary, Julia. Och så låt hon hitta min flaska. Det finns ett meddelande i den. Därför att när jag rymmer så får de ju fatt i mig. Amen. Oroa dig inte, Teddy. Vi kommer. Jag klarar oss. Så där ja, nu ska det väl äntligen bli lugnt så man får sova också en stund. Det är aldrig någon som tänker på att även en reporter behöver vila ibland. Penny. Nej, inte ni nu igen. Gå och lägg er och sov. Penny lilla, gråt inte mer. Vi är här för att hjälpa dig. Hej, var kommer ni ifrån? Vi fann flaskan med ditt meddelande och vi kom för att rädda dig. Hörde du det, Teddy? Vår flaska klarade sig. Tog inte någon stor med, som poliserna? Nej, det är bara vi två. Men om vi tre arbetar tillsammans och tror på varann. Det var det Rufus sa. Tron gör att allting blir rätt. Penny, jag vet att det är sent, men vi måste rymma ikväll. Nu. Men jag blev ju haffad och brukt och så nero. Titta vad de gjorde här bak. Ja, och de är fortfarande där nere och vaktar. Vilka otäcka monster. De borde låsas in i bur. Jag vet. Kom, ska jag visa dig. Titta, hissen. Åh, det är den perfekta buren, Penny. Bra idé. Nu vad kan vi locka hit dem med? Och dem äter vad som helst. Ja, jag vet. Jag har det. Min parfym, minns du? De kommer att följa doften rakt in i hissen. Och jag stänger till grinden. Då kommer Medusa bli jättearg. Brutus! Nero! Låt ni den där ungen komma undan en gång till. Ni är för snälla. Tja! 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 Hörru, Petty, det var bra. Det var Medusa upp i dagen. Ta fast henne, pojkar. Ta med henne hit. Och vi kommer att ha hunnit så långt att de aldrig hinner kappa oss.
Vänta lite. Hon kanske hinner fatta oss med sin träskmobil. Vi knyter den. Jag har alltid velat köra den. Vad händer om Medusa vaknar då vi startar den? Då är vi fara. Vi måste uppehålla dem på något sätt. Hur är det då med farbror Snops fyrverkeri? Vi firar och de är hennes sängkammare. Då får hon något att göra. Åh, Bernhard, det är så spännande. Parfym, krokodil, träskmobil. Det måste lyckas. Det är vår enda chans, men vi kommer att behöva hjälp. Snops! Snops, kom ner hit! Vad står på med du, sa? Vad står på? Åh, jag vill inte ner i det där läskiga svarta hålet igen. Bekymra dig inte för det, Penny. Skynda dig och klä dig nu. Skynda nu, vi har inte mycket tid. Ingen ro, ingen rast. Bara gno, bara hast. Det här är... Det här är muskottorben från vilo... från... Nej, bäst att rycka upp sig nu. Vart tog de vägen nu då? Everud. Här är vi. Vi måste ha hjälp. Hämta Ella Maj. Skynda dig. Medan Evin Rude för full maskin och raka rör är på väg efter hjälp hos träskmössen släpar Medusa och de båda gorillbovarna iväg Penny upp mot berget. Då så lilla unge, nu ska du ner i det där hålet och du ska gräva tills du har hittat den där diamanten åt mig, förstått, och du säger inte emot. Snoops, man ska inte tala så där till vår lilla söta Penny. Va? Nej, chefen, visst. Nu, min vän, ska du hitta den där stora glittriga diamanten och tant Medusa, va? Ja, du vill inte dit ner. Han är rädd. Inte sant, Teddy? Stackars Teddy. Då får han stanna här hos mig. Där är han säker. Chefen har verkligen tumme med barn. Var inte orolig, Teddy. Jag kommer snart tillbaka. Jag ska hitta den gamla diamant. I ett långt rep firar nu bovarna ner den lilla flickan i ett smalt hål. Men där såg jag en sak som Medusa missade. På repet hängde faktiskt också våra hjältar Bernhard och Bianca. Att de bara vågar. Vilket förskräckligt otäckt ställe. Ja, det var ett piratgömställe. Hur vet du det, Penny? Han! Oj då! Kom nu, flickor, vi letar efter den där diamanten så vi kan ge oss av. Där har jag redan letat. Medusa vill inte ha de där små. Vad var det? Det är där som vattnet kommer in. Jag är rädd för att gå över dit. Ja, men om jag vore pirat så är det just där jag skulle gömma djävulsögat. Jag ska... jag går över dit och kollar. Tänker efter. Om jag var en pirat så skulle jag inte gömma någonting där. Bernhard, titta. Jag ser något. Kom nu, kom nu. Vi ska se vad det är. Nej, Bianca. Stanna här. Jag ska se om jag kan hitta en säker väg dit. Penny, håll upp lampan igen. Sant. Där är den. Djävulsögat. Penny, vi har hittat den. Medusa, jag har hittat den. Låt mig få se, Medusa. Undan. Duktig flicka. Tar du hit den? Här är torrmesbenskott. Jag menar, här är en sensation på gång. Penny har hittat diamanten.
går den inte igenom. Vi får inte ut den. Lenny, piratens sabel, använd den. Äntligen, där börjar den otäcka häxan och hennes bovar att dra upp Penny ur hålan. Oh, fortare! Snoops, fortare! Dra så fort du kan. Äntligen! Djävulsögat! Det är värt miljoner! Ja, titta på den fylld med makt! Det är den som äger den. Låt mig få se på den. Ja, ej, det där var väl ingen bra tid. Men den är stor nog för att dela i två lika delar. Din idiot! Skära i en perfekt sten. Och den är min. Hel och hållen. Din hel och hållen? Nej, men halva är min ju. Din dubbelbos där. Släpp ner mig, Brutus. Den är min. Alltihop är mitt. Storbov! Billiga fittjuting! Knidiga! Oj, oj, oj! Vilken diamant! Det är den största jag någonsin sett! Och så kan hon inte ens ge Penny tillbaka hennes teddybjörn. Nej, Medusa ska tydligen ha allt. Penny sliter och drar i sin björn och... Ah, där kommer Bernard och Bianca och hjälper till... När Medusa får syn på de båda mössen blir hon alldeles stel av skräck igen. Och där rycker de åt sig björnen. Och inte nog med det, Penny får med sig... Åh, diamanten! Diamanten! Här springer Musk och Torben. Hack i häl på Penny, Bernard, Bianca och den stora diamanten på väg ner till Medusas stora båt. Vi har bovarna hack i häl. Måtte vi hinna... Och var är träskmössen som ska hjälpa oss? Attack! Tjoho! Men gräv skopor också, vi kommer att få en riktigt musädeles fight! Där kommer de. Vi har rönnit ner till båten. Bernard stannar till på bryggan. Vad tänker han göra nu? Mina kära lyssnare, just nu sitter jag i samma båt som Penny och de båda superagenterna. Och Bernard försöker få igång motorn. Och snälla, starta! Full gas! Nej, inte signalhornet, gasen! Ah, Digger, håll i här! Att man aldrig kan lita på båtmotorer. Vad händer om jag trycker på den här knappen? Hoppsan, det var visst startknappen till ett jättefyrverkeri. Det verkar som om hela ön exploderade. Och nu startar vår motor. Åh du, åh ditt undernöt! Bensin är slut! Fullt tank, Lukas! Skynda på! Alltihop! Thank you.
klarade Bianca! Hurra! Åh, Bernhard, Bernhard, du är underbar! Hurra! Hurra! Där försvann min diamant! Här är sagans eko, 5 i 12. Ja, här är Muskot Torben tillbaka i djurens ekostudio igen. Slutet gott, allting gott. Tack vare Penny finns nu världens största diamant på stadens museum. Och Penny själv har fått en alldeles egen mamma och pappa. Jag undrar bara vad som hände med Bernhard och Bianca. Även Rud, vad gör du här? Det är ett nytt nödrop. Här. Och ni kommer att behöva några frivilliga. Bianca, vi kom precis. Åh, Bernhard. Äventyr, fart, intriger, resor, exotiska platser. Åh, kom nu, älskling. Låt oss fara. Varför tog vi inte tåget? Good.